aberration. Ja, duktig bebis. Det är aberration, redan. Detta är aberration, duktig hund. Trumpeto. Ja, duktig hund. Det är trumpeto. Redan alla. Får jag trumpeto? Duktig hund. Detta är trumpeto, redan. Kopparslagare. Ja, duktig hund. Det är kopparslagare. Redan alla. Detta är kopparslagaren, duktig allihop. Fritte! Ja, redig allihop. Red bebis, det är Fritte, duktig hund. Detta är Fritte, duktig hund. Tugrar! Ja, duktig hund, det är tugrar. Redan alla. Detta är tugrar, duktig hund. Surrogat! Ja, duktig hund, det är surrogat. Riden alla. Detta är surrogat, duktig hund. Campus. Duktig alla, det är campus, riden hund. Detta är campus, duktig hund. Turturduvor. Ja, duktig hund, det är turturduvor. Detta är turturduvor, duktig alla. Egon. Ja, duktig alli, det är Egon. Redig hund. Detta är Egon, duktig alli. Henke. Ja, duktig alli, det är Henke. Redig hund. Detta är Henke, redig hund.